Tja, välkommen till den sjätte videon som handlar om exponenter och potenser. En del av matte 1b på gymnasiet. Säkert en del av matte 1c också, jag har inte riktigt koll på den kursen just nu. I den här sjätte videon tänkte jag berätta vad som händer om du har en negativ exponent. A upphöjt med minus 3. Och det är ganska märkligt kan man tycka. Då, det här skulle betyda att vi ska multiplicera med A minus 3 gånger. Tänker man. Hur lägger jag till A minus 3 gånger till ett uttryck? Det är ganska märkligt. Men det finns ett schysst sätt att tänka på det här faktiskt. Och jag tänker förklara varför. Hur? Och först kan du få regeln. A upphöjt med minus 3 till exempel är samma sak som 1 delat med A upphöjt med 3. Det är en 3 här. Och varför det kan vi fråga oss? Jo, kolla in det här. Om vi har här... Du, här finns en genväg till. Kolla, den här ettan. Vi vet att 1 är samma sak som A upphöjt med 0. Om vi delar A upphöjt med 0 med A upphöjt med 3. Det hjälper inte så mycket. Jo, det gör det faktiskt. Kolla. Så kan vi använda våra exponentregler för det. Om vi delar två potenser med varandra. Så ska vi ta den minus den. Det här blir alltså A upphöjt med 0 minus 3. Lika med A upphöjt med minus 3. Ha! Kolla, det var ett schysst sätt att visa att det här stämmer. Men jag tänker göra ett annat också. Om vi tar istället, säg x upphöjt med 2. Vi tar x upphöjt med 1 istället, det blir bra. X bara rakt av. Delat med x upphöjt med 5. Tar vi. Så vet vi att... dels kan vi använda våra vanliga potensräkneregler. Här delar vi två saker med varandra. Och x, det är samma sak som x upphöjt med 1. Kommer du ihåg det? Så här har vi alltså x upphöjt med 1 minus 5. Vilket då blir x upphöjt med minus 4. 1 minus 5, det är minus 4. Men... vi kan också se det här som att vi har, det kanske ser bättre ut, x här uppe delat med 5 stycken x här nere. X gånger x gånger x gånger x gånger x. Korta bort den. Så där kommer nog att vi har en etta här istället då. Och då har vi liksom... 4 multiplikations x i skuld här. Om vi la på 4x här, om vi multiplicerar med någonting annat någon gång senare och slänger på 4x här eller 2x eller något sånt, så kommer de ätas upp av de här nere. Så på sätt och vis har vi multiplicerat med x minus 4 gånger. Vi saknar 4 x-multiplikationer för att det här ska bli liksom neutralt eller något sånt. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Så här får vi då 1 genom x upphöjt med 4. Så det saknas 4x och ja, det här blir väl då x upphöjt med minus 4. Jag vet inte om den här andra förklaringen gav så mycket egentligen. Men det här är en bra regel att kunna. Det här är en jättebra regel att kunna faktiskt. Om du har en negativ exponent så kan du slänga ner hela potensen i en nämnare i ett bråk istället. Så ska du byta tecken på den här exponenten. Och det är det. Vi ses i nästa video. Det blir kul. Hej!